Och nu kommer Felicia. Bra, Phil. Ja, du gjorde mål! Hej, Erika! Bra! Sanella. Alice. Fondella. Camilla. Johanna. Och nu kommer postkodsmiljonärens dotter. Ja. Här kommer hon, Sofia. Ja, så skjuter en postkodsmiljonär. Och lyckas. Mo, bra. Så. Och nu kommer Emna Semla. Bra. Och här har vi Ellen Pellen. Bra. Hej Ellen. Och så Alex Pallex. Hej Alex! Bra Alex! Och Philip Pille.